Trogna EFN-tittare kanske kommer ihåg Hidden Dreams, Venture Capital-satsningen som ska starta 50 bolag på 5 år. EFN besökte Hidden Dreams kontor i centrala Stockholm på sensommaren 2021 när man precis sjösatt delprojektet Dreamcatcher Academy, en entreprenörssatsning där 4 deltagare skulle starta 4 bolag på 5 månader. Nu har det gått 5 månader och vi är tillbaka hos Hidden Dreams. Och frågan är, hur har det gått med Dreamcatcher Academy? Har man lyckats starta 4 bolag på 5 månader? Med alla 4 deltagare som hade 5 månader på sig att hitta problem som de ville starta bolag kring har hittat sitt problem. Och de gjorde det på 3 månader ungefär istället för 5. Det blev mycket bättre än vad jag hade förväntat mig faktiskt. Speciellt den gemenskapen som vi i Dreamcatcher Academy och olika Dreamcatchers. Den gemenskapen och liksom närheten som vi fick var väldigt fantastisk. Det har varit en väldigt spännande och utmanande process, men också väldigt rolig skulle jag säga. Det har varit jäkligt spännande, givande. Mycket så väldigt brett. Gett sig in i massor med olika branscher och försökt hitta dolda problem liksom. Hidden Dreams har specialiserat sig på att hitta vad man kallar för dolda problem hos företag. Tidskrävande manuella processer som kan förenklas med hjälp av en digital lösning. Det har också varit uppgiften för deltagarna i Dreamcatcher Academy att hitta ett problem och sedan bilda bolag kring lösningen av problemet. Det kommer vara ett företag inom e-handelsbranschen. Jag har då identifierat ett problem som handlar om en ineffektiv arbetssätt som vi tror att vi kan lösa med en digital produkt. Det finns en viss process inom compliance som är ett stort och bökigt område överlag. Vi har en liten delprocess där, det vill säga att det finns utrymme för att förenkla och automatisera genom ett verktyg som vi tänkte utveckla. Attributum heter företaget. Vi jobbar med att automatisera due diligence-arbetet för handelsplattformar och marknadsplatser, digitala marknadsplatser då. Så mycket kan jag säga så här länge. Vad har varit svårast tycker du? Jag tror det är att ta del av de resurser som finns på Hidden Dreams. Att verkligen liksom nå ut till Head of Legal eller till PR-ansvarig och verkligen förstå att de kan mycket mer än jag när det kommer till de här olika sakerna. En av de svåraste grejerna var nog det här med att veta hur djupt ska man gräva. Så att, för att i början när man hittar ett problem eller en potentiell affärsidé så kan det ju verka som att den är jättebra. Och sen så gräver man lite djupare och så var det inte så mycket där. Och tvärtom kan det vara så att någonting som verkar lite halvbra så från början kan visa sig jättebra bara man gräver lite djupare. Så den balansen att veta hur djupt ska man gå i varje givet case har nog varit bland det mest utmanande. Men där har man ju, det har varit jättebra då att ha det här stödet från Hidden Dreams. Jag skulle säga att den största utmaningen har varit om man känner att man inte riktigt vet vad man ska göra härnäst. Och då är det bra att man hos Hidden Dreams kan fråga om hjälp. Och det är nog en av de största lärdomarna jag tar med mig. Hidden Dreams har sedan starten 2019 bildat tech-startups i en rasande takt. Ett dussintal så här långt. Och målet om 50 bolag på 5 år kommer att nås om inget oförutsett inträffar. Fortsätter vi som vi gör så kommer det nog bli ännu fler bolag på samma tid. Men det får vi se vad framtiden har att erbjuda. Vad har ni som från Hidden Dreams synvinkel, har ni lärt er något hittills? Jättemycket. Vi lär oss hela tiden. Och framförallt när det kommer till Dreamcatcher Academy att det verkar som att det är ett vinnande koncept. Så nu kör vi till våren igen. Och förhoppningsvis kommer det kunna vara återkommande. Men vi pratade lite om det tidigare i att kunna se det som olika faser som man går igenom för att hitta en systematik och en skalbarhet i det vi gör. Så nu har vi gjort det första gången och sen så tar vi med oss det till ledamöter nästa gång. För deltagarna i första upplagan av Dreamcatcher Academy väntar nu nästa fas där de som vd:ar ska fortsätta utveckla sina respektive bolag. Nu snart ska vi börja jobba på produkten. Färdig hemsida snart hoppas jag. Och om några månader så är det några anställda. Det var det här man gav sig in i processen för. Så nu börjar det riktiga arbetet. Och det ska bli ashärligt och spännande. Och bli helt nya utmaningar som man får ta sig an då. Nu börjar snart en ny omgång av Dreamcatcher Academy. Vad är ditt råd till de som ska börja nu? Mitt råd skulle nog vara att våga fråga om hjälp för att det är en väldigt bra miljö om man får fråga om hjälp och vad jag har lärt mig så är det väldigt viktigt att faktiskt ta hjälp om man kan få det. Man kommer mycket längre på det sättet.
Mm.